Livestage TV. Jag sitter här med en av Sveriges absolut största musikkritiker, Marcus Larsson, här på Aftonbladet. De säger det. Ja, de säger det. 2010 summeras nu. Vad har du för höjdpunkter från året? Vad vill du ta med dig liksom, albummässigt? Sådär? Albummässigt är det ganska lätt. Jag tyckte det handlade om två album som var mycket bättre än alla andra. Det är Håkan Hellströms senaste skiva, Två steg från Paradise, och det var Kanye Wests nya. De stod ut helt överlägset, eller? Ja, de stod ut helt överlägset. Det märks också på årsbästa listorna. Kanye West finns ju typ överallt. Så det var ett sånt år. Man skulle kunna säga Robin också, men där tyckte jag att låtarna var bättre än de här tre albumen de släppt. Men någonstans där hamnar man. Är du överraskad med Kanye, tycker du, eller? Lite överraskad är jag med honom. Han har ju alltid varit en av de bästa hiphopartisterna, eller bästa artisterna punkt, vi har haft på 2000-talet. Så där. Men att han kunde göra en sån här fantastiskt eklektisk skiva, det trodde inte jag. Han är modigare än alla andra. Ja. Livemässigt då? Du recenserar ju nästan mest livemusik i hela Sverige, känns det som. Vad har du för höjdpunkt 2010? Ja, det är också en hiphopartist. Den absoluta höjdpunkten 2010 var Jay-Z på Peace and Love i Borlänge. Det var en helt fantastisk kväll. Man tror ju oftast att vi är ett fyrkantigt rockland, Sverige, men under två timmar där i Peace and Love i Borlänge så märktes det att tiden har gått framåt i alla fall. Alla var hiphoppare i två timmar. Tror du öppnar att det gick så bra för den Jay-Z-konserten? Tror du öppnar för liksom framtida Eminem, liksom, alltså stora hiphop-bokningar också, eller? Jag tror det, men då måste man ju hitta rätt stora hiphop-bokningar, och de du nämnde där är väl helt rätt, för till exempel Peace and Love, Eminem. Kanye också, det är ju en crossover mellan rock och hiphop-publik. Så det är sådana namn man måste hitta. Jag hoppas att det blir så att festivalprogrammen ser lite mer spännande ut framöver. Mm, det är det jag tänkte också, liksom, att det har varit en jävla massa snack nu liksom, med svenska festivalscenen, både positivt och negativt. Hur tycker du den mår just nu? Jag tror den mår rätt bra, eftersom artister har ju inget annat att göra numera. Till och med de största internationella namnen måste ut och turnera och kanske besöka lilla Sverige. Vi hade ju ett exempel på Madonna här om året som inte hade varit här på, inte vet jag, 17 år. Så jag tror utbudet av bra artister finns nog. Sen får vi se vilka festivaler som överlever. De senaste åren har det känts som att det har blivit lite inflation i festivaler och konserter. Jag menar, vi har ju suttit på tidningsredaktionen och undrat hur fan har folk råd att gå på allting. Och nu ser man ju Hultsfred Arkler och Arvika går det väldigt knackigt för. Så vi får se. Jag tror att utbudet av artister är bättre än någonsin, men sen hur man ska förpacka det i festivaler, det får vi se hur det går. Jag tror att det är samma utbud som ligger, bara att det dras om, liksom att Hultsfred går i graven och kanske Putte Parken blir lite större och liksom att det bara... Jo, men så flyttas det om. Eftersom utbudet av artister är lika stort och det är ungefär samma som ute och åker år efter år, så gäller det ju att hitta en scen eller en förpackning av det så här, som funkar. Och där är ju Peace and Love ett lysande exempel på att det går i en liten svensk stad att bli största festivalen. Men det handlar ju väldigt mycket om att de har massa goodwill och det är bra stämning och folk verkar vara mer benägna att åka till Borlänge just nu än vad de är att åka till Hultsfred eller Arvika. Jag kan känna så här efter många konserter att när man går på konsert, det kan vara publiken kan tycka att det är hur bra som helst. Men sen skriver du kanske att det är dåligt dagen efter. Och då ändras deras uppfattning att det kanske inte var så en klassisk konsert ändå. Är det något du har upplevt liksom? Ja, alltså jag förstår vad du menar. På festivaler är det ju automatiskt oftast jävligt bra stämning för alla är fulla och glada. Så det känns ibland som att vem som helst kan gå, bara de spelar lite upptempo musik så åker de hem. Liksom. Sen att det låter för jävligt spelar ingen roll. Men ja, jag vet inte hur det är det där. Det kan vara lite läskigt ibland då, när man står på en konsert när det är rena väckelsemötet och så står man själv och skakar på huvudet och förstår ingenting. Liksom. Men jag tror de flesta numera är ganska så här medvetna om att det är bara en persons åsikt och ingen sanning. Det brukar vara vad det är, bara att folk tycker att det är jag som är dum i huvudet helt enkelt. Men det bjuder jag på. Det är jag som har rätt. Ja, det är alltid du som har rätt. Hur ser det ut nu 2011? Vilka band och livespelningar som vi ska hålla ögonen öppna för? Det har inte blivit så mycket som är klart än. Alltså det jag själv ser fram emot väldigt mycket, det är ju Sade på Globen. Hon har inte spelat i Sverige sen. Jag törs inte säga någon var här sist, för att det vet jag inte. Men jag har aldrig sett henne live. Så det ska bli bra att se om hon är en bra liveartist eller inte. Det har jag ingen aning om. Hennes musik verkar ju passa bäst i hörlurar.
Annars har det inte blivit så mycket klart där, men det ser ju, när man läser utländska magasin och ser vilka som släpper, vilka band som släpper skivor nästa år, så om 2010 var lite ett mellanår, så kommer nästa år bli alla släpper. Det är sådär, bara i början av första halvåret så är det U2, det är Lady Gaga, det är Eminem och Jay-Z gör en gemensam platta, det är Red Hot Chili Peppers, jag tror Coldplay jobbar på en skiva, och sen kommer alla mina sådana här favoritskäggband från USA, så är Fleet Foxes, My Morning Jacket och Bon Iver kommer med plattor nästa år. Så skivåret kommer nog bli fantastiskt.